Tjena, tjena, tjena på er! Jag testar lite grann nu och ser lite hur... Ja, tjenare, nu ska vi titta på den här stora jättelampan som jag har skaffat mig. Det är en sån här då. Den har alla de inställningarna. Men sen har den då ett mycket bättre stativ. Den tål mycket mer påfrestningar. Det är bara små sådana pickar som håller den här. Och sen på andra sidan. Då är den likadan. Och sen då är det ju en sån grej där då. Då är det fattas det en lampa i mitten där, men den behöver vi inte. Det räcker alldeles utmärkt med alla dem. Det blir väldigt ljus. Och sen har jag ju dem då. Så plus en i sovrummet också. Men den har ju lagt av så att den går inte liksom. Den kan man välja att ha istället för den andra då. Den är ganska käck. Man ska sätta i pinnar och sånt där. Jag vet inte hur man gör med den, men jag kommer säkert att komma på det också.